Spegeln är en bild av dig själv. Vad ser du i en spegel? Dig själv eller någon annan? Jag och min fru hade sett den här vackra spegeln som en tidig viktoriansk age-era. Vi hittade den på en auktionshus och bestämde oss för att vinna budgivningen. När föremålet kom upp så var utropspriset 1000 kronor. Det tyckte vi var billigt. Men vi väntade lite för att se om det var någon annan som gav ett bud på den. Budet gick ner till 700 kronor. Och då bestämde jag mig för att lägga ett bud. Det var helt tyst i salen. Mitt bud blev det vinnande budet. När vi lämnade över pengarna märker vi en sliten man som var i vår ålder. Han kom till oss med stirrande ögon och tackade oss för köpet. Skumt tyckte vi. Vi lade in spegeln i bilen och körde hem. Vi bestämde att den skulle vara bäst i sovrummet, då det var en helspegel. När vi satte upp den var det dags för kvällsnyheter. När vi båda satte oss för att titta på tvn så ser vi den mannen som hade tackat oss för köpet av spegeln. Han hade blivit gripen för mord. Han var på sannolika skäl skyldig till mord på sin dotter och sin hustru. Vi sitter helt stumma och hör hur han skriker till kameran. Äntligen är jag fri. Alla fria. Och Kung kan inte ta mig. Wow. Vilket psykfall, tänkte jag. Och bytte kanal. Jag tyckte jag hörde fotsteg, men jag tänkte inte mer på det. Vi hoppar till när det låter som en vas ramlar ner i golvet. Vi båda tittar på varandra och går sedan upp till andra våningen. In i sovrummet ligger blomvasen på golvet i bitar. Vi städar upp och gick och la oss. Jag hade svårt att sova den natten. De följande dagarna hände det konstiga saker med huset. Som att saker försvann och hittades på andra ställen. Jag kunde svära på att jag hörde skratt, men det var ingen där. Min fru sa att jag var löjlig. Jag försökte verkligen att inte tänka på det. En natt hade jag en känsla av att inte vara ensam. Den där känslan du kan få när du tittar in i mörkret. Jag tände lampan, men ingen där. Jag känner mig törstig och går ner till köket och dricker lite vatten. Jag ser dig. Jag vänder mig om, men det är ingen där. Måste vara trött i huvudet som spelar med ett spratt. Döda henne. Jag tittar mig omkring. Det är ingen där. Nej, jag måste vara övertrött. Ska jag sluta med att titta på skräckfilm mitt i natten? Jag går och lägger mig igen. Jag kunde inte skaka av känslan av att någon mer är i rummet förutom oss. Jag tittar mot min älskling som dragit täcket över huvudet. Jag kramar om henne och hoppar till. Hon kommer in i rummet. Vem är det då som ligger i vår säng? Jag drar bort täcket och ser det hemska förvridna ansiktet med ett leende som skrämmer mig. Hon skrattar innan, men när hon skriker till
och försvinner in i spegeln. När vi båda tittar in i spegeln ser vi henne och skuggor bakom henne som kommer närmare oss. Vi slängs ner i sängen av en osynlig kraft och skuggorna kommer krypande längs med väggen. Jag skriker men kan inte få ut ett ljud. Skuggorna kryper över oss båda. Jag försöker verkligen slita mig loss. Men det är lönlöst. Mitt sinne öppnas och jag kan höra hur jag börjar skratta hysteriskt medan rummet blir täckt av konstiga symboler. Jag skrattar hysteriskt medan jag går emot min fru och tar upp en kniv. Hon ber mig om att sluta, men jag skrattar bara mer och skär halsen av henne. Jag vaknar upp med ett ryck. Det är soligt och allt känns normalt. Tills jag ser blodet som ligger på golvet och följer det till badrummet. Där ligger min fru med halsen avskuren. Jag hör hur det bankar på dörren. Polis! Släpp in oss! Vi är här nu! Jag faller ner på knä och börjar skratta igen. Äntligen är jag fri. Alla är fria. Hon kan inte ta oss.